Yes, Marauder, men støver man 0-0, kan man sige. Så Bøvnande hentet her, at vi får Marløyve, sin Marløyve, og mor fremspiller en av disse. Det er alltid vi tar finnes her, her er Hapi og Ader. Spiller frem kort, frispark til Hapi. Ja, så nok stengt ut, men Adrian Hill skårer her fra omløy her fra fyr, men det rett lengt ut. Ja, Adrian Stinsen, som er veldig bra, når det er bakgrunnen vi maler fra frisparkstøven, færen ut i bakten. Ja, men altså, til rød jeg lengt ut, men får gitt seg. Ja, kvart man har det vært da. 35 meter kanskje lagt står ut. Det er vant jeg selv. Ja, det er Gjera, han skjuter ut malen. Ja. Han skårer nästan från Hässar Fjärstån för, ja, jag vet inte att han vill se honom. Ja, så bryter Tomman Bruxla, Adrian Stinsen skjuter. Han får mål nu! Han är högt, högt, högt på hela ståndande! Han är ett fantastiskt frysmatch! Han är första, tjätten att de landskapet snart! Flera färger, omater och omater! Detta var Vera, den bästa av Ötlund! Det var så länkare Fjärstån och det är högt, högt vanvittiga välsparska! Det är ett av Fjärtegåsko. Han häver ett av Fjärtegåsko i halte. Hvis inte för Skojver så är det att han kända frusbar som skorrar på en av Spajo här. Och det här med Rocknivå är med i behöver nästan. Hek här. Ja, det är otroligt. Helt, helt fantastiskt sparska. Ja, man är nästan mann i strax. Man var nästan skamma ska säga så går man så skottas. Och mamman har en chans, han kan prova det bort men han har en chans att räcka skott. Och han tar som är så gott att alla som är ser mest vis skott och det är kraften av här så han får en fantastisk kraftskott alltså.